Kolmas Felicia Kantola. Toinen Nea Salonen. Ensimmäinen Maja Feldros. No, det känns otroligt bra. Det här hade inte jag förväntat mig. No, det var både hemvårdscaset och boendecaset. Det tyckte jag nog var svårast. Jag var helt inställd på att jag åker hem utan medalj, så jag blev så chockad. Ja, det var jättespännande och jag var jättenervös innan. Jag ska jobba vid hemvården i Pedersöre. Och till hösten så får jag studera till Vasa till barnmorska.